Tar det lång tid för dig att ta dig ur din gruva? Eller vill du ha ett lyxigare sätt att ta dig till nästa våningen av ditt hus? Då har jag lösningen för dig. En vattenhiss. Börja med att placera ett block skälsand där hissen ska byggas. Bygg väggar runt skälsanden så högt du vill att hissen ska vara. Om du bygger hissen för en gruva så räcker det med att gräva ett hål rakt ner i marken till en lämplig nivå. På toppen av hissen placera en vattenkälla. Du kan använda dig av skyltar för att förhindra vattnet från att rinna ut. Som du ser så fungerar inte hissen ännu. Och det är för att det kräver att alla vattenblock i hissen ska vara vattenkällor. Du kan göra blocken till källor genom att använda dig av kelp. Fyll på hissen med kelp hela vägen upp. När du är klar så tar sönder kelpen längst ner så faller resten. Och nu har du byggt en vattenhiss. Om du vill att hissen istället ska gå neråt kan du ersätta skälsanden med ett magmablock. Tack för mig och hej då!